boll mot Lindqvist som kommer förbi Hedbäck. Fin tagning av honom och så kommer 1-0 efter 5 minuter spel. Viktor Söderströms. Där har vi mål. Mål. Larsson som går runt. Då har vi ju den mest solklara straffen den här säsongen. Michael Moraes. Hoppsan, skottläge och då har vi 2-2. Då har vi 2-2. Och då har vi en straff. Det händer grejer. Och då är det Raja Moan. Kort ansats. Ja, han är nära, men Raja Moan sätter dit andra målet för matchen.